Så det blir lite short and sweet, tänker jag. Men då tänker jag, för mig, can we go a little crazy in here? Can we like move our butts around, shake around? I want to like have a little mosh pit. Can I join the mosh pit? Yes! Då får jag uppleva det här och vara med i den här 50s mosh pit. Nu har det ju där. Nu är det kört.